Intro hej och välkommen till vår svenska podd. Kul att du är med idag. Idag pratar vi om ett ämne som alla känner till. Problem. Ja, alla har problem. Men jag märker att jag ofta inte vet hur jag ska prata om dem på svenska. Precis, det är dagens tema. Hur pratar du på svenska om dina problem? Hur berättar du för någon vad som inte går bra just nu? Hur ber du om hjälp? Det låter faktiskt väldigt viktigt. För problem dyker alltid upp. Precis. Och om du bor i Sverige eller pratar svenska händer det förr eller senare. Någon frågar dig, hur mår du? Och svaret är inte bra. Och då vet du inte vad du ska säga. Precis. Du vet kanske vad du känner. Men orden saknas. Och det är frustrerande. Många som lär sig svenska känner igen stunden. De förstår mycket svenska. Men när det blir känsligt och personligt låser de sig. Ja, det känner jag väl igen. Och det ändrar vi idag. Du lär dig hur du kan prata enkelt och tydligt om problem. Inte perfekt, men ärligt och begripligt. Och jag säger det direkt från start. Du behöver inga långa meningar. Du behöver ingen perfekt grammatik. Du behöver bara enkla, tydliga ord. Det tar bort mycket press. Precis. När du har ett problem vill du inte tänka på grammatik. Du vill prata, men innan vi börjar en kort sak. Vi har skrivit vår första bok. Den handlar om korta berättelser från vardagen i Sverige. Situationer som du säkert känner igen eller snart själv kommer att uppleva. Precis som här lär du dig där hur människor verkligen pratar. Inte ur en lärobok, utan äkta, direkt och naturligt. Genom ett köp stöttar du den här podden mycket och hjälper oss att skapa ännu mer sådant innehåll. Tack så mycket för det. Länken hittar du i kommentarerna. Nu kör vi igång. För idag handlar det om hur du verkligen kan prata när det gäller. Jag är nyfiken. Perfekt. Då går vi till första kapitlet. Okej, då kör vi nu. Jag börjar med en enkel fråga. Vad säger du när någon frågar hur mår du? Och du mår inte bra? Det är faktiskt svårt. Jag säger oftast bara bra, även om det inte stämmer. Precis. Många gör det. För de vet inte hur de kan svara ärligt. Men idag lär du dig just det. Enkla meningar som du kan använda direkt. Den lättaste starten är jag mår inte så bra. Det är kort. Det är tydligt. Och det öppnar samtalet. Jag mår inte så bra. Mycket bra. Nu kan du lägga till en liten orsak. Enkelt. Kort. Till exempel, jag har mycket stress just nu. Eller, jag är trött just nu. Eller, det är mycket just nu. Det är mycket just nu. Perfekt. Det är en mening som modersmålstalare verkligen använder. Den är kort, men den säger mycket. Det gillar jag, det låter naturligt. Precis. Du behöver inte förklara allt. Ibland räcker en mening. Jag ger dig nu några enkla meningar som du kan använda i många situationer. Jag har ett problem just nu. Jag sitter i en svår situation just nu. Jag behöver lite hjälp just nu. Det går inte så bra just nu. Det går inte så bra just nu. Mycket bra. Märker du något? Dessa meningar är alla korta. De är alla A2. Och de fungerar i många situationer. Ja, och de låter inte dramatiska. Precis. Det är viktigt. Du vill prata. Du vill kommunicera. Inte låta perfekt. Nu gör vi en liten övning. Säg allt högt med mig. Säg. Jag mår inte så bra. Jag mår inte så bra. Nu. Jag har mycket stress just nu. Jag har mycket stress just nu. Nu. Det är mycket just nu. Det är mycket just nu. Mycket bra. Just så. Kort, tydligt och naturligt. Och nu kommer en viktig punkt. Du kan också kombinera dessa meningar. Till exempel. Jag mår inte så bra. Jag har mycket stress just nu. Det är bara mycket just nu. Det låter redan som ett riktigt samtal. Precis. Och det är målet.
Inte en perfekt mening, utan ett äkta ögonblick. I nästa kapitel tittar vi på hur du beskriver ditt problem mer exakt, hur du förklarar vad som har hänt och hur du känner dig. Det behöver jag verkligen. Perfekt, då går vi vidare. Okej, då tar vi ett steg till nu. Du kan nu säga att du inte mår bra. Det är redan mycket bra. Men ibland så vill du säga mer. Du vill förklara vad problemet är. Ja, precis. Ibland vill jag inte bara säga att det finns ett problem. Jag vill också säga vad problemet är. Precis, det gör vi nu. Det enklaste sättet är, du beskriver problemet med en kort mening. Utan lång förklaring. Utan bakgrundshistoria. Bara direkt. Till exempel, jag har problem med mitt arbete. Eller, det är stress hemma. Eller, jag har en konflikt med en vän. Jag har en konflikt med en vän. Mycket bra. Och nu kan du ta ett litet steg till. Du säger vad som exakt har hänt. Fortfarande kort. Fortfarande enkelt. Till exempel, vi har grälat. Eller, han sa något som sårade mig. Eller, vi pratar inte med varandra just nu. Vi pratar inte med varandra just nu. Perfekt. Det är en stark mening. Kort och tydlig. Men hur säger jag hur jag känner då? Väldigt bra fråga. Och det är nästa steg. Du lägger till en känsla. Helt enkelt. Det gör mig ledsen. Det gör mig nervös. Det gör mig arg. Jag känner mig överväldigad. Jag vet inte hur jag ska gå vidare just nu. Jag vet inte hur jag ska gå vidare just nu. Mycket bra. Det är en väldigt äkta mening. Många människor säger det. Det låter verkligen naturligt. Precis. För det är äkta. Du talar inte ur en bok. Du talar från livet. Nu gör vi en liten dialog. Jag frågar dig. Du svarar. Hur mår du idag? Inte så bra. Jag har stress på jobbet. Det är mycket just nu. Jag känner mig lite överväldigad. Det var tråkigt att höra. Vad har hänt? Jag har många uppgifter och lite tid. Det gör mig nervös. Mycket bra. Det här är ett riktigt samtal. Jag märker att jag redan kan säga mycket mer än tidigare. Precis. För du försöker inte vara perfekt. Du säger det du verkligen menar. Och det är mycket starkare. Säg nu allt högt tillsammans. Säg. Jag har problem med mitt arbete. Jag har problem med mitt arbete. Nu, det gör mig nervös. Det gör mig nervös. Nu. Jag vet inte hur jag ska gå vidare just nu. Jag vet inte hur jag ska gå vidare just nu. Perfekt. Just de här meningarna hjälper dig i verkliga situationer. I nästa kapitel visar jag dig hur du ber om hjälp. För det är ofta den svåraste delen. Ja, det stämmer. Att be om hjälp är svårt. Då går vi vidare. Bra. Nu kommer vi till en punkt som är extra svår för många. Att be om hjälp. Ja, det stämmer. Jag tycker det är svårt att be om hjälp, även på svenska. Och det är väldigt mänskligt. Många tycker det är svårt, oavsett språk. Men på svenska finns ett extra hinder. Du vet inte hur du ska säga det. Precis. Jag tänker ofta att jag inte kan orden. Och idag lär du dig orden. Enkelt, direkt och användbart på en gång. Det enklaste sättet att be om hjälp är: kan du hjälpa mig? Det är kort. Det är tydligt. Det funkar alltid. Kan du hjälpa mig? Jättebra. Och du kan också göra det mer specifikt. Kan du hjälpa mig en stund? Jag skulle behöva din hjälp en kort stund. Har du 1 minut för mig? Har du 1 minut för mig? Perfekt. Det är en mycket naturlig mening. Du frågar artigt. Du ger den andra personen ett val. Det känns mindre svårt än jag trodde. Precis, för du behöver inga långa förklaringar. Du behöver bara en enkel öppning. Och sedan berättar du kort vad det handlar om. Jag har ett problem och vet inte vidare. Jag behöver någon att prata med. Jag är överväldigad och behöver råd. Jag behöver någon att prata med. Mycket bra. Det är en stark mening. Den visar att du inte vill vara ensam.
Och det förstår alla. Men vad om jag behöver hjälp med något konkret? Till exempel på jobbet eller med ett formulär. Väldigt bra fråga. Då säger du: kan du hjälpa mig att förstå det här? Kan du visa hur det fungerar? Jag förstår inte helt. Kan du förklara det kort? Jag förstår inte helt. Kan du förklara det kort? Perfekt. Ser du hur enkelt det är? Du behöver inte perfekt svenska. Du behöver bara säga tydligt vad du behöver. Nu kommer en viktig punkt till. Det är okej att säga att du fortfarande lär dig. Det låter bra, men jag skäms ibland för det. Det förstår jag. Men tänk dig att någon säger: förlåt, jag lär mig fortfarande svenska. Kan du säga det lite långsammare? Vad tänker du då? Jag skulle hjälpa. Självklart. Precis. De flesta hjälper gärna. Du behöver inte skämmas. Du lär dig. Det är modigt. Säg: jag lär mig fortfarande svenska. Kan du upprepa det? Tack. Jag lär mig fortfarande svenska. Kan du upprepa det? Tack. Mycket bra. En gång till. Jag lär mig fortfarande svenska. Kan du upprepa det? Tack. Perfekt. Den här meningen kan hjälpa dig i många situationer. Och nu en sista mening för detta kapitel. Om du inte vet vidare kan du säga: jag behöver bara någon som lyssnar just nu. Det är fint. Det låter väldigt mänskligt. Precis. Och det är svenska. Inte perfekt grammatik, utan äkta kommunikation. I nästa kapitel ser vi hur du reagerar på andras problem. Samtal går åt båda håll. Och ja, det är också viktigt. Jag vet ofta inte vad jag ska säga när någon annan har problem. Det gör vi precis härnäst. Bra. Då går vi vidare till nästa steg. Du vet nu hur du kan prata om dina egna problem. Men vad händer när någon annan har ett problem? Vad säger du då? Det är faktiskt också svårt. Jag vet ofta inte om jag ska fråga eller om jag bara ska lyssna. Precis. Och det är ett väldigt känsligt ämne, även för modersmålstalare. Men det finns några enkla meningar som alltid hjälper. De visar att du lyssnar, att du är där och att du bryr dig. Den enklaste öppningen är: allt okej med dig? Det är en enkel fråga, men den öppnar en dörr. Allt okej med dig? Mycket bra. Eller: du verkar lite tyst idag. Är allt bra? Du verkar lite tyst idag. Är allt bra? Perfekt. Det visar att du är uppmärksam, att du ser den andra personen. Det känns omtänksamt. Precis. Och när någon börjar berätta kommer nästa steg: lyssna och reagera. Här gör många som lär sig ett misstag. De försöker ge en lösning direkt. Men det är ofta inte det som den andra behöver. Ja, det stämmer. Ibland vill man bara att någon lyssnar. Precis. Därför är dessa små reaktioner så viktiga. Det låter verkligen svårt. Jag beklagar. Jag förstår. Jag kan föreställa mig att det inte är lätt. Jag kan föreställa mig att det inte är lätt. Mycket bra. Det är en stark mening. Den visar empati, utan att döma. Och om jag vill fråga mer, Då frågar du bara: vill du prata om det? Eller: kan jag göra något? Eller helt enkelt: jag finns här om du vill prata. jag finns här om du vill prata. Perfekt. Det är en av de starkaste meningar du kan säga till någon. Det låter verkligen varmt. Precis. Och språk kan vara varmt, även när det är enkelt. Nu gör vi en liten övning tillsammans. Jag spelar någon som har ett problem. Du reagerar: jag har en riktigt jobbig dag. Det är väldigt mycket just nu. Och det var tråkigt att höra. Vill du prata om det? Mycket bra, fortsätt. Ja, kanske. Det gäller mitt jobb. Jag vet inte hur jag ska gå vidare. Jag kan föreställa mig att det inte är lätt. Jag finns här om du vill prata. Perfekt. Det är ett riktigt samtal. Kort, tydligt och empatiskt. Jag märker att dessa meningar verkligen hjälper. Precis. För språk är inte bara information, språk är också förbindelse.
När du kan dessa enkla meningar kan du verkligen finnas för andra. På svenska. Det är egentligen det finaste med ett språk. Väldigt fint sagt. Precis så är det. Nu en liten påminnelse. I vårt språklärarprogram jobbar vi just med sådana ämnen. Äkta samtal, äkta situationer. Inte grammatik ur en bok, utan svenska som verkligen fungerar. Om du är intresserad, titta gärna i kommentarerna. Då kommer vi nu till avslutningen av detta avsnitt. Jag ser fram emot sammanfattningen. Perfekt. Då går vi till slutet. Bra. Då är vi nu i slutet av detta avsnitt. Låt oss sammanfatta allt en gång till. För idag var det verkligen mycket. Ja, jag har lärt mig mycket. Och jag märker att problem inte är så svåra att beskriva på svenska. Precis. Det är den viktigaste punkten. Du behöver inga komplicerade meningar. Du behöver enkla, tydliga ord. Låt oss sammanfatta. I första delen lärde du dig hur du säger att du inte mår bra. Enkla startfraser som jag mår inte så bra. Jag har mycket stress just nu. Det är mycket just nu. Dessa meningar hjälper mig verkligen att svara ärligare. Precis. För att prata ärligt är bättre än att alltid säga bra, även om det inte stämmer. Sedan lärde vi oss hur du beskriver ditt problem mer exakt. Du säger vad problemet är. Du säger hur du känner dig. Och du är ändå kort och tydlig. Jag har problem med mitt arbete. Det gör mig nervös. Jag vet inte hur jag ska gå vidare just nu. Perfekt, just så. Sedan pratade vi om hur du ber om hjälp. Kan du hjälpa mig? Har du 1 minut för mig? Jag behöver någon att prata med. Och det viktigaste, det är okej att säga att man fortfarande lär sig. Precis. Det är inget tecken på svaghet. Det är mod. Och sedan lärde vi oss hur du reagerar när andra har ett problem. Du visar att du lyssnar. Du frågar om personen vill prata. Och du finns bara där. Jag finns här om du vill prata. Mycket bra. Den meningen behåller vi. Och nu kommer din uppgift. För dig och för alla som lyssnar. Okej, jag är redo. Tänk på en situation i ditt liv. En situation där du hade eller har ett problem. Och nu beskriv den situationen på svenska. Med de meningar du lärde dig idag. Det behöver inte vara perfekt. Det måste bara vara äkta. Det kan jag göra. Mycket bra. Och om du vill, skriv det i kommentarerna. Några meningar räcker helt. Då ser vi att du verkligen är med. Och andra som lär sig kan lära av dig. Ja, det motiverar verkligen. Precis. Lärande händer inte bara här i podden, det händer också i utbyte med andra. Och en sista sak. Om du verkligen vill prata svenska, inte bara förstå, utan verkligen prata. I riktiga situationer, om riktiga ämnen som idag. Titta då gärna på vårt språklärarprogram. Där arbetar vi just med dessa stunder. Hur du reagerar när du är nervös. Hur du pratar när orden saknas. Hur du bygger relationer på svenska. Länken finns i kommentarerna. Det låter som precis det jag behöver. Mycket bra. Då tackar jag dig för att du var med idag. Kom ihåg, din svenska måste inte vara perfekt. Den måste bara vara äkta. Tack Per, det var verkligen hjälpsamt idag. Varsågod. Vi hörs nästa gång. Till nästa gång. Hej då.